Nu kommer lite reklam här för en release lagom till Almedalen. Då ska vi få ytterligare lite utifrån inperspektiv och syn på våra möjligheter som forskningsinstitut. Så sätt er ner och njut. PISA-studien väcker oro. Och vi har också sett att citeringar från våra högre lärosäten har inte utvecklats lika bra som andra länder. Människor är alltid viktigaste. Att om man inte får de toppforskare att landa i Sverige så är det väldigt svårt att bli konkurrenskraftig. Universiteterna har inga incitament att jobba med den förnedrande kallande tredje uppgiften. I andra länder är innovation på samma nivå som utbildning och forskning. Det är det inte i Sverige och det är ett stort misstag. Sverige ligger fortfarande i framkanten av innovationssuccé, framförallt av teknisk, alltså forskningsinspirerad innovationssuccé. Men springer betydligt långsammare än många av konkurrenterna. Sverige är fortfarande ett innovationsledare. Och jag tycker att det är liksom både från kreativiteten, liksom det är en sak som är väldigt viktigt för den ledarskapen. Men också det att det finns många olika typer av företag i Sverige, så att det är inte bara enbart ICT eller det är inte enbart skogsindustri, utan det är väldigt många olika grenar av industrin som ger den konkurrenskraften som Sverige har idag. Om du tar en lastbil som exporteras från Sverige så innehåller den i själva verket 3/4 av utländska timmar och bara 1/4 av svenska timmar. Men de där svenska timmarna, den fjärdedelen, den bär upp halva förädlingsvärdet. Så man kan säga att vi får rejält betalt för våra svenska timmar. Svenska universitet anses som sina två i särklass viktigaste huvuduppgifter, utbildning och forskning. De rankas efter hur väl de lyckas med utbildning, det vill säga det finns en rankning på hur mycket absolventerna får i lön de första åren, hur många som hittar jobb. Det finns rankning på forskning väldigt ofta. Det finns väldigt, väldigt lite incitament för universitet att engagera sig med att få igång nya företag, att hjälpa befintliga företag med tekniska lösningar, att engagera sig som klustermotor eller partner i forskningsprojekt. Det finns inga statusincitament och det finns väldigt få finansiella incitament. De äger inte IP, så de har ingenting att kommersialisera. Det är därför de säger vi gör det som gynnar oss i nästa budgetförhandling. Det finns en framtid för Sverige om vi är ännu bättre på att hitta de här gränsytorna mellan den bästa forskningen och de bästa företagen. Och utan den interaktionen så tror jag att vi får det ganska svårt. Jag kan ta ett exempel från Finland. Och där var egentligen processen att man liksom såg det här liksom minskningen av forskningskvalitet. Och de stora globala företag i Finland insåg väldigt snabbt att om inte vi kan fixa det här med forskningskvalitet så måste de hämta sin forskning från något annat land. Och därför skapades vi, liksom, vi fick ett universitetsreform och ett av de initiativen där var då att grunda Aalto-universitetet som har som mål att utveckla toppforskning därför att vi ska vara bättre partner till industrin i innovation. Tyskland har målmedvetet jobbat med att övervinna den stora fragmenteringen som fortfarande finns i Sverige. Det vill säga väldigt många olika aktörer av underkritisk massa. Många aktörer som har fullt upp med att försörja sig själva
och har strukturerat en marknad med starka familjer, typ Max Planck, Fraunhofer, Leibniz, Helmholtz. Sverige är på väg att göra det. RISE har gjort väldigt stora framsteg, men totalt sett är den svenska institutssektorn dramatiskt underdimensionerad, både i absoluta tal och relativt till universitetsvärlden. Och den är fortfarande långt ifrån att vara ett globalt känd varumärke. Vill man ha de bästa forskare till sitt universitet, så måste man kunna erbjuda ett så bra fungerande karriärsystem. Och vi har ju etablerat ett där liksom man kan rekrytera de unga forskare tidigt på en sån där karriärväg där de kan meritera sig då under flera år att bli professorer. Och det har lett till två saker. Alltså först och främst liksom får vi väldigt många internationella sökanden. Och sen så får vi väldigt många kvinnor till den här karriären. Och det tror jag är också ett viktigt medskick till RISE, att försöka våga också vara experimentell. Det handlar ju om att vi vill att företagen ska utvecklas, vi vill att forskningen ska utvecklas, och då måste ju RISE också vara lika experimentella, lika spännande, lika dynamiska och kreativa som de spelare som man ska samarbeta med. Härligt. Lite reklam. Den finns alltså en ny bok som kommer till Almedalen. En annan bok som jag vill göra reklam för när jag ändå håller på, det är RISE nya årsberättelse. Glöm inte att ta med den. Den ligger precis utanför till vänster sen.